härliga panelen. Så titta här. För att vi ska få plats. Ni ska få presentera er själva, tänker jag. Så att vi börjar med Jonas. Det jag vill säga bara innan de presenterar sig, det är att vi har fått till en panel med representanter från alla håll och kanter som överhuvudtaget kan vara intressant när det gäller en upphandling, skulle jag vilja säga. Så vi har leverantörer och vi har SKL på plats, vi har forskare på plats, vi har en jurist på plats och så vidare. Så det här kommer bli riktigt bra. Varsågod och börja, Jonas. Hallå där, Jonas från Unicum, vd och grundare. Stig Andersson från Specialpedagogiska skolmyndigheten, SPSM, som bara kan säga till en början att jag gillar den här inledningen väldigt mycket. Tack. Och jag heter Johanna Kalén och jag är projektledare på Sveriges kommuner och landsting. Carl Heath, ansvarig för digitalisering och lärande på RISE, Research Institutes of Sweden. Och jag passar, jag låter den vara där. Hej, Magnus Josefsson heter jag. Jobbat med offentlig upphandling i 22 år som jurist. Har ett ben i skolvärlden kan man säga. Min mamma var gymnasielärare i över 40 år. Och ett ben i digitaliseringsvärlden. För min pappa hade ett IT-företag som började med digitalisering 1972. Så det här är frågor som jag nästan uppväxt med kan säga. Här har vi mannen med alla svaren. Ja. Perfekt. Vi ska ta lite frågor som vi ska skicka runt. Vi ska nosa lite på det. Jag skulle vilja så här att när någon känner att jag kommer inte liksom gå från en till en här nu, utan när ni känner att här har jag något grymt inspel, och ibland kanske jag skickar bollen till er också om det är okej. Så liksom bara så här, var på hugget lite eller sträcker efter mikrofonen. Vi har två delar på. Och nu vågar jag inte säga effektiv upphandling såklart, för jag håller ju definitivt med om att det är ju effekten som vi vill se. Vi vill alltså ha den effektfull såklart. Så vad tycker ni att effektiv, effektfull upphandling i kontexten skolans digitalisering handlar om? Vad är det? Oh, alla kastar sig. Det kommer en mick här, så då får man väl säga någonting. Tack Carl för den. Ja, då jag tänker väl att ett sätt, om man ska vara lite kort då, det är väl att barnen och de som håller på med lärande kring barnet, alltså lärarna, får rätt verktyg som de snabbt får nytta av och som vidareutvecklas allt eftersom de här plantorna som du beskrev, Kristina, eftersom de gror så behöver de här verktygen ju faktiskt utvecklas med de här. Så rätt verktyg som man snabbt får nytta av och som utvecklas med barnen. Då ska vi se. Ja, det går ju väldigt utmärkt att repetera detta. Och jag kommer då från Specialpedagogiska skolmyndigheten. En myndighet som har ett uppdrag kring skola och elever med funktionsnedsättning. Och det är jätteviktigt då att utgå från användarna, barnen, när man tänker upphandling och hur ska de här grejerna kunna fungera på ett bra sätt, för det är först när det fungerar för dem som det är bra. Det måste man ha med sig hela vägen, och det var de här fem punkterna du hade. Jag tycker att de stämmer så väl med det som vi kan känna hela tiden, att man måste samarbeta, för de här frågorna kan komma lite på sidan ibland. Man pratar om tillgänglighet, man pratar om att alla ska vara med, men man kan lite glömma att det kan uppfattas som en lite speciell grupp, men de ställer ibland bara vissa krav på det vi tänker mycket på, ännu läromedel men annan utrustning också, som gör att kan man uppfylla dem, då funkar det ju för väldigt, väldigt många andra också. Så att i det samarbetet så deltar gärna en sån här myndighet med att ha lite synpunkter, inte för att förändra något utan bara för att putsa lite på det. Då fick jag den nu, fast jag inte bad om den. Men okej. Men jag tänker så här, effektiv upphandling eller effektfull upphandling. Jag har ju min tjänst egentligen i Lund som IKT-samordnare och har jobbat med ett gäng upphandlingar där. Och skriver ju under på det här med samarbete, samtal, jobba i team. Det måste vara verksamhetsfokus. Men jag skulle vilja dra ett
led längre till att det faktiskt är en rejäl armkrok i det gänget, i det här teamet som jobbar tillsammans, med att man har en ödmjukhet inför vad jag kan och vad du kan som kanske är från IT, eller vad du kan som är jurist. Och om man jobbar praktiskt och faktiskt med det här, med till exempel informationsklassning i de här teamen, då blir det lite naturligt att man faktiskt pratar om de olika behoven från olika håll. Och att man täcker in det. För jag, om jag sitter som spindel i näten, så kan jag en del, men jag kan ju inte allt, såklart. Jag tänker att en utmaning är när man går till det som du var inne på, att man ska se det som ett utvecklingsprojekt. Då ställer det ju andra krav på processen när man gör någonting. För då, utveckling, till skillnad från att man förvaltar någonting, det handlar ju om att man gör någonting som man i regel inte har gjort innan. Det vill säga vi köper eller ska upphandla ett system vars effekt är oprövad i verksamheten. Och i det scenariot, när man gör någonting som är helt nytt och som man aldrig har gjort förut, då funkar sällan de arbetsprocesser som man har haft som ska lösa problem som är kända sedan innan. Utan man behöver hitta andra och nya sätt att jobba på i själva processen av upphandlingen. Och där kommer jag in på det som den bilden som du visade, där processen vad gäller liksom var huvudkärnfrågan ligger har tidigare varit mellan lärare och elev, och där det nu är mellan upphandlingsenhet och IT-enhet. Det blir ju på det viset när vi ska köpa in system som tidigare har varit till exempel en lärobok, och där läraren själv har haft makt och inflytande över sin egen, så att säga, upphandlingsprocess, över den enskilda boken. Har gått in och liksom fluktat på bladen och sådär. Men helt plötsligt står vi inför att köpa system som många ska ha. Och då är det ju oerhört lätt hänt, just när det blir ett utvecklingsorienterat skede, att läraren och eleven inte är med i den ekvationen överhuvudtaget. Och så beställer man någonting för någon föreställning om vad en elev är. Och jag tänker på de grupper som ni jobbar särskilt mycket med. De hamnar ju ofta i oerhört mycket kläm just i den situationen. Eftersom man tänker på normen, man tänker på den generella eleven eller den generella läraren, utan att faktiskt pröva och testa. Och så vidare. För just det här liksom prövandet och testandet som ska ske i utveckling, det är det inte självklart att vi har modeller för i själva upphandlingssituationen. Jag tänker jag ska passa till Magnus, för jag vet att du jobbar mycket med den utmaningen också. Ja, en upphandling med effekt börjar med rätt frågor. Och första frågan är, vad är målet med det vi gör? Vad ska det mätbara resultatet bli? Ett mål måste vara ett mätbart resultat. Hur många körde bil hit idag? Någon som körde bil hit? Hur många tog en tunnelbana hit då? Ja. Hur många har som mål att sen åka hem med tunnelbana? Ja, bra. Tänk om någon hade åkt bil hit och sen sa så här, vad har du för mål sen då? Jag sätter mig bilen, så kör jag runt. Får jag se var jag är någonstans när bensinen är slut? Man kan göra så, men det är lite konstigt. Men samma sak gör man i många upphandlingar. Vad har du för mål med upphandlingen? Ja, vi har inget särskilt mål. Vi får se hur mycket vi får när pengarna är slut. Det är precis samma logik. Man måste ha ett svar på varför gör vi detta. Vad ska vi mäta? Därefter krävs rätt team som vi är inne på. Och i det krävs det rätt ledarskap. Och teamet sätts samman utifrån det mål man har satt upp. Det är inte alla personer som är lämpliga för att klara av och nå det här målet. Och den tredje frågan som ska ställas då, det är, den glömmer man alltid bort. Vad kan hindra att vi når det här målet? Vad finns det för hinder mot detta? Alla omfamnar visionen, målet. Tycker det är jättekul att prata framtid. Men man måste prata hinder. Vad har vi faktiskt för hinder? Vad har vi för hinder vad gäller personal som kan vara med och upphandla? Vad gäller kompetenstid? Vad har vi för hinder vad gäller budget? Vad har vi för hinder vad gäller tid? Och så vidare. Så att det, glöm inte frågan vad finns det för hinder. Det är oerhört viktigt. Löser man de här tre grejerna, då har man kommit jättelångt. Och nu har jag en fråga då, som jag känner att den här måste alla av er svara på. För den handlar nämligen om vilka parametrar är viktiga utifrån de olika områden som ni representerar. Och det här vet jag att vi är många som är intresserade av, för det är huvudskälet till att vi har satt ihop panelen precis som vi har satt ihop den. Så Johanna, kan inte du börja som jobbar lite övergripande så här? Och då tänkte jag, vad menar du med vadå, vilka parametrar? Vad som är viktigt att ha med i en upphandling för att den ska bli
effektfull utifrån det perspektiv. Jag tänker, du kan ju berätta lite Mittköping till exempel. Det kan jag göra. Men jag tänkte ha med en upphandling. Jag tänker, shit, men har alla krav och sånt där? Funktionella krav. Och nu tänkte jag till Lund, nu tänkte jag SKL och nu tänkte jag att det finns lite stödmaterial. Ja, men det gör det. Och jag tänker väl egentligen att det viktiga är att man ser det som en process. Och det viktiga är ju egentligen att man kanske börjar någonstans med vad man ska ha systemet till eller tjänsten eller vad det nu är. Informationen ska ju klassas och utifrån det så händer det ganska mycket per automatik. Man får ganska mycket givet där skulle man kunna få. Och om man då bland annat till exempel använder SKLs verktyg klassa som handlar om informationssäkerhetsklassning. Och i det här arbetet också är det jättespännande att prata med verksamheten som ju tycker att informationen här är jätteviktig. Vi ska ha den tillgänglig 24/7 och vi ska göra det här och det här. Och så börjar man diskutera, ja men det innebär att du har de här kraven på informationen. Det innebär att vi har de här funktionella kraven på tjänsten. Och sen så backar man och så är det jättelärresa i det. Nu ballar jag iväg i Anna, nu svarar inte jag riktigt på din fråga. Men i alla fall, informationssäkerheten är jätteviktig och klassa verktyget. Mm. Yes. Det tycker jag är en parameter. Jag stannar där. Carl? Alltså, ja, jag kan problematisera lite grann där med att veta vart man ska. För just när det kommer till att göra saker och ting som man aldrig har gjort förut så är det inte självklart att den idé man har vart man ska sen är korrekt. Det kan ju vara totalt fel. Och att man upptäcker det under resans gång. Och en utmaning man står inför när det handlar om just innovationsorienterad verksamhet eller där man jobbar med liksom den oprövade nya marken, då hamnar man i en situation där man inte med självklarhet kan veta det exakta målet innan. Det är också så att vissa typer av processer vi har i utbildningssektorn är oerhört komplexa processer. Alltså vi har fortfarande inget bra svar på hur vi mäter lärande. Det är en komplex process. Så om vi säger att vi ska uppnå högre grad av lärande, vad menar vi med det då i så fall? Ja, det kan vi faktiskt inte riktigt ge ett bra svar på när det kommer till liksom de specifika skallkraven i en upphandling. Och risken är till och med att vi genom att sätta vissa specifika mål styr verksamheten åt ett visst håll framför ett annat håll. Till exempel så mäter vi antal lärare per elev till SCB för att vi ska det. Det innebär ju för en skolledare som står i valet, ska jag anställa en bibliotekarie eller en lärare? Jag får en liten nudge alltid per automatik till att vilja välja läraren för att systemet talar om för mig att det är det som premieras. Fastän det kanske just i det lokala fallet inte stämmer. Så det finns en utmaning i det där och det tycker jag man behöver ha med sig redan från början i en upphandlingsprocess. Att ta höjd för att ställa sig frågan, så här, men vad är det vi ska göra för någonting? Är det en helt ny grej? Eller är det någonting som är känt och som är mätbart? Och vad är risken med det mätbara? Varsågod Magnus. Ja, det finns ingen spikrak väg till målet. Se det som en seglats. Liksom. Du måste ibland kryssa och så vidare. Men någon slags slutmål ska du ha. Det kan flyttas över tid. Det kan förändras över tid. Det viktigaste är att man har någon samarbetspartner som kan hänga med i de här svängarna. Och det som, precis som du säger, det som man mäter vid ett tillfälle kan vara inaktuellt och obsolet nästa tillfälle. Och också därför man inte ska fokusera för mycket på teknik, utan mer vad den ska vara till för. Ja, det är vi helt överens. Kristina ser ut som hon vill flika in. Jag tänkte bara lite kort att för mig handlar det också om att fundera över att skapa möjligheterna för att pröva sig fram. Och det är också ett sätt att förhålla sig till upphandlingen, att upphandla en kontext eller ett ramverk eller vissa förutsättningar som gynnar en iterativ process kring lärande och utveckling. För vi fastnar ju ibland kanske lite för mycket, kan jag tänka, på att vi ska ha de här optimala lösningarna på detaljerna i sammanhanget. Men det är i sig en utmaning, eftersom vi lever sedan många år. Alla vi som står här har ju vuxit upp och gått igenom en skola där vi har blivit belönade om vi har gjort rätt och blivit mindre belönade om vi gjort fel. Men jag tror att vi behöver landa mer i att hitta, upphandla förutsättningarna för att pröva oss fram, helt enkelt. Och det är ett mindset som vi behöver jobba med att utveckla då, tänker jag. Och det handlar väl också om att man i upphandlingsskedet ska våga tänka nytt. För det är ju väldigt lätt att veta, nu har vi den här lärplattformen eller vi har den här tjänsten, då är det det vi ska upphandla. Men nej, så att det gäller ju att samla det här teamet på ett bra sätt som vågar tänka nytt, som kanske behöver ta diskussioner med lärarna och eleven som inte vill ha det där nya. Alltså där, den. Mm. Förlåt. Och då tänker jag att
som ni berättar. Vi vet ju faktiskt, vi vet att vi inte vet vad vi ska om några år. Så det är en sak. En annan sak vi vet är att skolan är ju så stor. Det är ju största verksamheten i kommunen. Och det är ju oerhört få saker som förenar en förskolepedagogs behov ute i skogen tillsammans med några kollegor och barn. Med en gymnasiematte-lärare som håller på och gör något komplext kring geometri. Då. Det finns saker som förenar med väldigt mycket som skiljer. Då. Och har man en sån situation där man vet att det kommer vara förändringar och man har brutalt olika grundsituationer. Ja, det är en sak vi vet då. Vi ska inte ha en stor klump som ingen orkar ändra på. Så just att tänka legobitar, att tänka tydliga logiska klyvytor, och de kan ju vara olika för olika kommuner. Men att vara väldigt noga med att tänka legobitar. Och om man tror på det, vilket jag gör då, ja, då blir ju det som gänget som pratade före fikat här också. Det blir väldigt viktigt för att kunna jobba med legobitar, ja, då måste de här pusselbitarna kunna prata med varandra då. Så tänka legobitar, utgå från att man kanske vill byta ut. Tänk någon som har skaffat något som jag håller på och bygger. Ja, om inte jag är tillräckligt duktig och vi i vår verksamhet, ja, då måste ni ju byta ut oss om några år. Och det kan ni inte göra om vi är en stor klump. Så för att ni ska kunna byta ut oss, då måste ni ha tänkt legobitar. Och ni måste ha tänkt på att den här infrastrukturen för att skicka information måste vara så smart. Så när ni plockar ut oss, då kan ni plocka in något annat smartare. Så tänka Lego. Ja, det verkar trevligt att tänka Lego, för det är ju roligt också. Ja. Ja. Och det är dessutom så att de eleverna som vi hela tiden ska nå, de är ju, har ju någon kommit på, de är olika allihopa. De här legobitarna som representeras när de är elever, de måste man få passa ihop fast de inte är likadana. Och en del i det här när man pratar om de eleverna, det är ju inte alla elever som har funktionsnedsättning, det är kanske ett par 300 000. De räknas ju också liksom i sammanhanget. Man glömmer bort att de är många och de har väldigt olika behov allihopa. Det gäller ju på något vis att komma underfund med vilka behoven är, så man inte bara gissar dem. Och för det krävs ju någon typ av någon slags kompetens. Och att kunna läsa in vilka behov vi ser och vilka behov vi ser både generellt och specifikt. Och om man kan komma så långt så är det ju nästa krux att man ska veta vad det är man köper. Om man går in i en affär finns det ju ofta någon slags beskrivning att det här är, den här typen av kappa är gjord av det här materialet och kommer därifrån, alltså ett, vi kallar det läromedel, lärresurs, lärverktyg eller vad ska kalla det. Att ibland när jag filosoferar kring att man kanske skulle kunna ha någon typ av deklarationer som också berör det här med tillgänglighet. Vad uppfyller den här produkten för någonting? Och vad uppfyller den inte? För att man kan ju komma i ett läge att man gör en köpare besviken om de tror att det uppfyller någonting. Men står det från början, då har man ingen anledning att vara besviken. Det är lite sådana tankar jag kan tänka som är viktiga i sammanhanget. Jag vill bara poängtera att det med upphandling är inget bra på egentligen. Men det här kanske har med saken att göra. Yes, jag har en fråga också nu som jag känner att jag skulle vilja ställa som handlar om vilken typ av krav vi ställer. Jag har haft den stora förmånen att få sitta med och ta fram upphandlingar, sitta och skriva kravspecifikation, sitta med det där gänget med armarna om varandra, höll jag på att säga, och verkligen fundera över vad är det vi behöver, vad är det för mål vi har. Vi har också suttit på leverantörssidan och fått in 422 stycken funktionskrav och där man inser att men vad de frågar efter nu, det finns inte. Och de är inte beredda att sätta några pengar på det heller. Så där är ju, tycker jag, en oerhört viktig fråga och det pågår fortfarande båda delarna. Dels där man sitter och gör kravspecifikationer för att man önskar sig så mycket, lite som Jonas var inne på här innan, att kraven för förskolan kanske inte ser likadana ut som för grundskolan, som för gymnasieskolan, och kraven för elever med särskilda behov ser annorlunda ut och så vidare. Och då hamnar vi i en väldigt klurig situation där vi ska formulera de här frågorna. Och då skulle jag vilja ställa frågan bara, hur kan vi ställa krav som faktiskt leder till utveckling? För vi pratar ju om att vi vill att upphandlingen ska leda till utveckling. Hur gör vi det? Vem vill ha micken?
Magnus är sugen. Varsågod. Svaret är genom att ställa frågan till leverantörerna hur de kan bidra till skolans utveckling. Och sen får de föreslå helt enkelt. Sätta upp vad målen är för någonting. Och sen så till exempel vilka typer av datorer alltså, eller ungefär, alltså, är det bärbara vi ska ha? Vad ska vi ha dem till? Och vad är det för typ av uppgifter man ska lösa? Och sen får leverantörerna förklara. Just idag är den här datorn bra. Det är ingen idé att göra de här långa kravspelserna. Sluta med det. Jag tar bort det från era axlar nu. Ni behöver aldrig mer göra det. Jag har själv gjort många upphandlingar. Det är mer frågor. Lös det här problemet åt oss. Och sen får man bedöma deras förslag. Det kräver en hög beställarkompetens. Så man kan som läsa mellan raderna vad som stämmer och inte stämmer. Men köparen ska inte behöva göra allt för detaljerade spelser. Det får leverantören göra. Jag skulle vilja backa bandet före det sker och före man pratar med leverantörerna så föreställer jag mig att för det är ju, det finns någonting marknadsdialog som är ett bra verktyg att göra innan upphandlingen överhuvudtaget börjar, att man faktiskt bjuder in marknaden till en dialog där man har ett antal frågor som man ställer och som funkar på det här sättet, där man kan prata med många olika leverantörer på ett ganska systematiskt sätt. Jättefint verktyg. Och före marknadsdialog, för att själv få en bättre beställarkompetens, så skulle jag säga att man också ska liksom inte tänka i termer av krav, utan man ska tänka i användares beteenden. Alltså man funderar över vilka beteenden är det som vi vill ändra på eller förändra eller uppnå i våran verksamhet. Om man börjar med beteenden och sen funderar man på så här, vilka typer av användare har vi? Och så hittar man att ja, men vi har barn i behov av särskilt stöd som har beteenden som är något annorlunda som vi också behöver ta höjd för. Och vi har de här beteendena vi har, och så vidare. Och att man sen kan mappa upp liksom, vad är de viktigare beteendeförändringar man vill göra. Och med det i ryggen ha en marknadsdialog där man kan pröva de här olika scenarierna. Det kanske är så med Lego-modellen som du beskrev, att man inser att så här, nej, det inte är en upphandling vi ska göra tre istället. Och så hamnar man i ett helt annat skede. Men det kan man inte veta förrän man så att säga, samlat den kunskapen. Nej. Tack, Carl. Och det som är, sorry. Nej, kör du. Och det som är så snyggt med, om man utgår från beteende, och du använder ordet scenarios också, det är att det här med scenarios och för olika kategorier av användare. Så till exempel den här förskolepedagogen. Ja, vi vill att förskolepedagoger ska kunna vara ute till och med i skogen, fånga spännande ögonblick och där och så vidare. De här scenarios är världens finaste och vackraste brygga mellan verksamhetskompetens och teknisk kompetens. För de som sitter och utvecklar system idag, de utgår från scenarios och användarfall och sånt där. Och är överlyckliga över det. De blir mycket gladare över den typen av beskrivning om man vill ha än en massa detaljerade specifikationer. Utan det är inte det man är intresserad av. Alla är ju intresserade av att lösa problemen. Och om man använder scenarios just som brygger. Och har med till exempel barn som har olika typer av funktionshinder och ska kunna göra fantastiska saker ändå. Ha en oerhört spännande skoldag ändå. Ja, plötsligt, om vi gör det på ett strukturerat sätt, då har vi världens bästa bro mellan verksamheten och vi som levererar olika former av teknik. Johanna får det avslutande ordet i den här frågan. Ja, okej, vad bra. Jag tänkte så här, för det kan ju faktiskt vara så att man som leverantör inte kan leverera det som vi som verksamhet säger att vi behöver. Och har man då den här marknadsdialogen och man kan göra en kravställning, då kan man ju vara lite tydligare med att man säger att ja, men det här behöver vi ha nu, men kan ni se till att utveckla det här inom några år? Att se, det här är en utvecklingsprocess, det här ser vi att vi vill ha. Då tror jag leverantörerna är med på banan och kan liksom säga ja, men det här är vi med på. Så det var en sak. Den andra saken var just det här med att komma bort från 450 ska-krav eller bör-krav eller vad det nu är. Att se de här kraven som är generiska, som bland annat då handlar om informationssäkerhet, och de kan man släppa, eller som handlar om de här standardgrejerna. Man inte behöver hålla på och förklara saker som man kanske inte kan förklara, utan då fokusera på det funktionella där. Ja. Yes. Jag skulle vilja göra så här nu. Jag har massa fler frågor på min lista. Kristina och jag träffades några veckor innan här och det blev jättemånga frågor. Men jag tänker så här att det skulle vara väldigt intressant att släppa in er lite i det här. Så kan vi få ett par stycken ifrån Agneta eller någon som kan gå med mikrofon. Ja, perfekt. Har en mikrofon redan, är redo? Utmärkt. Så är det några frågor som ni vill ställa till panelen när de är på plats här, så vinka lite så kommer en mikrofon och så får vi se om vi får till några frågor.
Det är alldeles glasklart och klockrent allting alltså. Var bara du och jag som hade frågor med dig förra veckan. Vi får ta ett till möte, du och jag, Kristina, när vi kan sitta och fika och snacka upphandling. Här, hade vi någon fråga här? Nej, det var någon som kliade sig lite. Då gör vi så här, eftersom vi har några minuter till frågor. Då tar jag en till, väljer jag en i mitt frågebatteri här. Då säger jag så här. Vilket är ditt, ert, ni får säga en sak var, ditt allra bästa råd till de som tar sig an upphandlingar som faktiskt ska bidra till att det blir en både effektfull men också långsiktig förändring i skolan. Vad ska de göra för att lyckas? Jonas vill börja, varsågod. En sak i taget, inte hela havet stormar. Foka på någonting, gör det fruktansvärt bra. Och sen kommer man tillbaka om några år till samma grej. Jag tror att det är viktigt att ha med användaren som är eleven och pedagogen från början och hela processen ända till slutet. Tack. Då lägger jag till, liksom det blir en sån här, då armkrok. Och då menar jag armkrok på riktigt, att man liksom verkligen jobbar tillsammans. Och jag backar tillbaka till den här frågan kring innovation och funderingen kring vad är det vi ska göra egentligen? Är det det som vi tror att vi ska göra? Ska vi köpa samma system en gång till? Eller är det vi behöver nu något helt annat för att förutsättningarna och tekniken är annorlunda? Så att gå tillbaka till de beteenden som vi förändrar, göra en rejäl omvärldsanalys och titta på hur ser världen ut omkring oss? Är det här sättet vi ska lösa problemet på det sätt vi borde lösa problemet på? Eller är det något helt annat? Sen kan man börja fundera på upphandling och sånt. Jag har ju en egen mikrofon här. Jag tänker så här, att som verksamhetsperson så är det ju väldigt lätt att man snart måste vi upphandla. Och nu kommer det, och om två år så. Jag tror att mitt bästa råd är att inkludera detta i det systematiska kvalitetsarbetet och det ordinarie utvecklingsarbetet. För att ett starkt upphandlingsteam är väldigt snarlikt ett starkt utvecklingsteam, ett verksamhetsutvecklingsteam. Och jag tror att man ska se detta som ett av flera stycken medel för att komma vidare i sin utveckling. Och just som du sa, Jonas, kanske inte greppa en jättestor klump en gång var tredje år, utan successivt jobba med frågan. För då är man mycket bättre förberedd när man väl måste genomföra just den här lilla korta upphandlingsprocessen, som egentligen är en liten del av det stora hela. Så tänker jag. Jag försöker välja mellan alla goda råd här, kan jag säga. Men jag tar ett som vi inte har pratat om, och det är ju avtalstider. Om man vill skapa en förändring så måste man fundera på hur lång tid kommer det ta innan vi ser den här förändringen, innan vi når det här målet. Det börjar se en trend i alla fall. Och där ser jag många har för korta avtalstider, 3 år, 4 år. Det kan ibland vara lämpligt med kanske 7, 8, ibland till med 10 år. Om det är större verksamhet som ska förändras. Så det kan vara värt att titta på. Många tror att man bara kan ha 4 år, men så behöver det inte alls vara. Och då säger jag bara avslutningsvis, och då förstår ni på det här som jag kommer säga nu, att jag kanske har jobbat lite för länge med de här sakerna. Men jag blir alldeles lycklig i hjärtat av den här sammanfattningen och de här råden som vi fick ifrån det här gänget. Så att vi tar dem med oss, tycker jag, ut i våra verksamheter, ut i verkligheten. Och jag är helt övertygad om att vi kommer att få se så många effektfulla upphandlingar framöver om ni bara plockar med en litet uns av det vi har hört här idag. Så stort tack. Det finns ett färdigt förfrågningsunderlag för att upphandla detta, kan jag säga också. Ja. Det kan ni fråga oss om. Yes. Ett stort tack till panelen. Jag kommer med lite saker snart och så skickar vi in nästa panel. Mm.